Det kanske är dags att ladda vår husbil. Sommaren är lång, det ska bli många bil. Fylla på vatten och lämna bort katten. Köpa gasoltrupa ute på natten. Sticka till Lidl och köpa konserver. Myggstift och ljusservetter och pilsner. Kolla med däcken och soppan i tanken. Allt verkar bra, det blåser i huset.